Tjena och välkomna till ytterligare en vlogg. Idag befinner jag mig uppe vid Norra Storfjällen, ovanför Hemavan faktiskt. Jag traskar omkring med mina snöskor uppe på Karlfjället för att se om jag hittar några bilder. Vi kom igår och då var det minus 25 grader, fruktansvärt kallt var det. Och prognosen var solsken, molnfritt och minus 25 idag också. Som ni ser så är det inte molnfritt. Det är definitivt ingen solsken. Och tack och lov så är det inte minus 25 heller utan det är kanske minus 15. Vilket idag känns som en befrielse. Jag har knatat upp ovanför Lajsaliden. Jag befinner mig nedanför Murtsefjället eller Murtsetoppen. Jag är inte så jättehögt upp. Kanske 800 höjdmeter. Men jag tänkte att jag skulle få en vacker vy ut mot Jofjället och Tängvattnet och Norska fjällen i bakgrunden. Men ja, ni ser ju. Vädret är inte så jättetillåtande. Så kan det vara. Så att jag är mest här uppe just nu och bara traskar omkring. Riktigt skönt. Det blåser knappt någonting. Och som sagt, det är inte så fruktansvärt kallt som det var igår. Utan idag är det bara jättekallt. Jag har kommit ännu längre upp på fjället. Jag har gått två kilometer från bilen. Inte så jättelångt, men ett par hundra höjdmeter. Helt plötsligt så blev en lucka i molnen där och lilla Murtsetoppen visar sig. Den är på ungefär 1250 meter. Murtsetoppen är över 1400, men vi ser inte den just nu. Den ligger i moln. Så att det blir som just nu. Spotlights av vackert ljus. Jag har inget bättre ord för det. Men i stort så är det bara helt genmulet. Extremt platt ljus. Extremt monokront. Bakom mig nu så ser ni in mot Hemavan. Ni ser lamporna vid livssystemet och fjällvärlden runt omkring. Fjällen som är bakom Hemavan där, bakom flygplatsen, är Artfjället. Ett sällan besökt fjäll när det gäller fjällvandring. Det finns inga leder på det. Men det är ett fantastiskt vackert fjäll med mycket geologi. Inte riktigt min starka sida, men det är mycket grottor och sånt för bergarten är porös och sånt här. Väldigt vackert att vara där i varje fall. Så åker upp till Hemavan så är Artfjället nästan ett måste. Så där. Nu har jag gått ner på 100 höjdmeter för det börjar blåsa uppe. Det har varit så jäkla kallt, satan alltså. Jag tror jag har sjunkit några grader nu. Och står då i vinden på Karlfjället. Då blir man fort nedkyld. Det är en sak när man rör på sig hela tiden, men att jag går och letar efter bilder så är jag ganska långsam. Jag har förvisso väldigt mycket kläder på mig, men det blir ändå kallt i slut. Som sagt, jag har gått ner till vinterleden som jag tänkte följa tillbaka till bilen nu. Klockan är 2 och nu blir det mörkt. Eller snarare solen går ner. Det är väl just halvtimme till ifall så jag kan se vart jag går någonstans. Så det är inga problem. Pannlampa har jag naturligtvis med mig. Ja, nej, det var svårfotat idag. Träden här uppe på Karlfjället, ingen snö på dem. Ingen frost som det är nere i dalen. Så att det är ganska tråkiga träd. Fantastiskt vackra träd på sommaren när de står i blom, höll på att säga, när de har löv. Men på vintern så blir det ganska
intetsägande. Så jag har inte hittat så mycket bilder. Jag var egentligen ute efter intima bilder på vackra fjällbjörkar. Och de finns ju här förvisso, men de är klustrade på det här sättet, så det är svårt att isolera dem och få den bilden jag vill ha. Svamla, det gör jag. Ja, jag ska gå en liten stund till neråt och sen ska jag nog ta en kopp varm O'boy för att få lite värme och kanske soppa in med energi. Jag har ju inte ätit någon lunch. Och äta bör man, annars blir det inte bra när man är ute på fjället och traskar. Så gott. Oh boy. Det är det bästa som finns. Så där, då har jag fikat klart. Druckit en halv liter oh boy. Tryckt in med en macka. Blivit lite varmare. Det är helt vindstilla nu. Inte ett ljud. Ganska fascinerande. Men jag känner hur det blir kallare för varje minut som går. Så jag knatar vidare så att jag kommer till bilen innan det är allt för mörkt. Det skärpte till sig med ljuset där efter solen gick ner. Det klarnade upp lite grann in mot Norge. Jag fick kanske någon bild ditåt som inte någon episk bild, men kanske tilltalande bild i varje fall med vackra färger och norska fjäll. Ni ska ha ett superstort tack för att ni tog er tid att titta. Jag hoppas ni blir inspirerade av att ge er upp i fjällen och fota också och filma på, även på vintern och även fast det är kallt. Januari är ju en sån månad där man kanske inte vistas uppe på fjället normalt sett. För att det är så jävla kallt. Men om man är beredd att pinas lite grann så är det väl värt det. Nej, ner till bilen. Jag har 500 meter kvar. Säkert 100 höjdmeter nerför. Och så blir det mörkt nu. Eller mörkare nu så att jag är bäst att skynda mig. Tack så himla mycket och tills nästa gång så ska ni ha det så jäkla bra.